Nu ska vi göra det perfekta fredagssnackset. Surdeg som ska friteras. Jag har gjort en vetesurdeg på vete, mjöl och vatten egentligen. Låter det stå framme och surna några dagar. Funkar lika bra med rågsurdeg. Här kan man känna lite grann, beroende på hur sur sin surdeg är, så kan man alltid späda med lite mer vatten, lite mer mjöl. Men vi vill ha konsistensen av en ganska tjock pannkaksmet kan man säga. Lika delar vatten, mjöl, så man får vispa runt lite grann så att den blir lite seg. Så ta surdegen, rakt ner i en spritspåse. Sådär. Om man nu skulle vilja ha den här sparad i en spritspåse så kan det vara bra att inte knyta åt den för då kan det smälla. Därför så skär vi bara ett hål. Sådär. Oljan. 155 grader. Funkar jättebra. Ta smeten, eller surdegen. Så här blir lite grann konsistensen av en ostbåge fast med en skön syra i. Det är mjölksyrebakterier egentligen som skapar den här surdegen och gör att den... Det är ju liksom vilda gästen som finns i luften och i mjölet som gör att det börjar jäsa och bilda de här mjölksyrebakterierna. Så när den börjar sätta sig, då kan man hålla ner den lite grann. Så här kan man köra på en ganska mycket som man har. Perfekt till en fredagsfilm. Eller bara att sitta och doppa i lite rökt gräddfil om man nu skulle ha det i kylen eller så. Så när den slutar bubbla från den kan man säga egentligen, då är vätskan så gott som dunstat av och den här blir krispig och fin. Häller vi av den på lite papper bara. Krydda med lite salt. Så avnjuter man den här härliga, feta, salta, goa surdegen.